Hej, välkommen mina damer och herrar till The Prisoners. Hej, jag såg det. Ja, fan, jag glömde för att presentera mig. Sverige Lokal TV. Det här är Kanal B. Och jag heter Carl Tjernobyl. Och vi står här utanför inspelningsplatsen av The Prisoners. Ja, alldeles strax kommer 7 personer låsas in här. Det är mycket viktigt. Och om, vad fan, de inte tar sig ut inom 40 dagar, då får de inte ett skit. Annars får de 40 000 plus den här flotta villan som inspelningsplatsen är i. Det här underbara huset har 2 våningar, en källare och en vind. Den ska bekanta oss närmare alldeles strax. Men här är vi uppe i vinden. Här har vi skrubben som vi ska prata mer om nu. Kom här nu. Skrubben är där. Deltagarna låses in. Om de har varit olydiga, bråkat med mig eller inte följt reglerna. Den är lite seg, dörren. Ska vi se här. Jag har börjat se lite dåligt på gamla dagar. Ja. Ja. Det är inte som det ser ut. Det var min fru, hon tänkte att jag kunde programledningen. Hon tänkte att jag kunde skit i det, jag kan förklara det i alla fall. Ja, här har vi skrubben. En mycket trevlig sådan. Den då, som finns här, det är lite fönster bakom er. Vi har den här utomordentligt fina britsen. Jag är själv. Ditt fan. I alla fall, det är lite lågt här. Men det fixar jag sen. Man får ligga lite på snedden så här, det går bra, det fixar sig. Så har vi en alldeles finemangradio. Det funkar inte. Det är lite roligt. Nej, men annars, den ser ju bra ut. Tycker jag. Men det är inte alla som tycker det, jag menar. Det ska vara nytt och modernt nu för tiden. Och folk uppskattar inte när det sticker ut tejp längre. Ja, nu är det bara källaren, köket och tv-rummet kvar. Kom med. Mina damer och herrar, här har vi allrummet och en balkong. En mycket trevlig sådan bit för dem som vi har. Den tar jag. I alla fall. Här kan du spela spel och det är trevligt att röka på. Och ni vill se mitt kontor. Ett mycket fint kontor. Dig ska jag ge sparken sen. Ja. Då så. Mitt kontor. Ja, mina damer. Här är det. Här är mitt kontor. Lite trångt och fönsterlöst, men jag trivs alldeles utmärkt. Från i förrgår. I alla fall. Här arbetar jag. Dagen ut och dagen in. Utifall att. Ja, jag sköter det mesta här på B-kanalen faktiskt. En mycket trevlig kanal när de ger en lön. Man har inte fått den på 3 månader när man lovat. Man kan inte sluta heller. Har ett vinnande kontrakt på 10 år. Min fru, hon är galen. Hon bara, den jävla kanalen är det jämnt. Vad fan tror du kärring så mycket som jag tjänar? 3 kronor för varje avsnitt. Och det är rätt mycket avsnitt. En säsong, ja, vad fan kan det vara? Ja, en hel säsong, det är en dag.
Det är rätt jobbigt. Nya deltagare hela tiden. Då måste jag redigera skiten själv också. Och den jävla kameramannen och den förbannade micken sen. Ja, honom går vi avskeda. Ja. Då visar vi resten då. Ja. Det var toaletten. Den enda toaletten faktiskt. Det finns bara ett kök. Apropå ett. En källare, en vind, en skrubb. Det finns mycket av ett. Och en spis. Och en kyl och frys. Ja, det satt lite olägligt där. Som sagt så har jag inte hunnit diska än här. Och som sagt, det är ett beroende av Coca-Cola. Det är gott. Inte för dig, Knibis. Ja. Det är ett mycket fint kök det här också, precis som resten av huset. Tycker jag var bra, så att säga. Om man kunde bli av med den här förbannade ljudtäckningen! Då står i vägen! Hela jävla tiden, jag blir så förbannad! Jävla förbannade tattapack! Förtjänad lön, egentligen. Ja, men det är, som sagt, det är trevligt. Nu ska jag visa källan. Och... TV-rummet.